Välkomna, välkomna ska ni vara till Sadistklubben. Idag har vi en liten underhållning av anspråkslöshet. Det är smällfete Sigge som ska piska upp några olika avvikande arter av människosläktet här. Smällfete Sigge som vi hör går omkring inne här i studion. Vi ska snart släpa in en person, närmare bestämt en dalmas. En dalmas, han kommer nu in genom dörren och Smällfete Sigge går fram till honom. Han står och vaggar framför honom, Smällfete Sigge. Han höjer handen, han tar sats, Smällfete Sigge. Och snart kommer smällen, där kommer snart smällen. Det kommer snart, och där kommer första smällen. Där kommer första smällen, Sigge. Och han går till, och där en gång till. Han är fruktansvärt slag idag, Sigge. Där gick dalmasen i golvet. Trevligt. Och vi tar nästa. Nästa avvikande art av Homo sapiens är då en sån här förmannad skåning som leds in i underen. Han protesterar vilt precis som alla de andra. Och där kommer det första högen. Där kommer den andra högen. Och där en vänster krok. Där kommer den raka högen. Och där går faktiskt skåningen i golvet. Ja, det var en fempoängare idé. Och nu kommer det nästa in. Det går på löpande band här. Han sitter upp i 8 poäng för den närvarande första gången. 3 poäng. Här kommer den stockholmare. De brukar ge höga poäng om man slår ner dem med några vänriktare. Där kommer första högen. Och där kommer den igen. Oj, han är snabb idag, Sigge. Och där kommer den tredje. Och det är höger igen, det är höger igen. Det är många poäng. Och det är höger igen. Det är fruktansvärt här. Och där gick stockholmarna i golvet. 4 poäng. Men det var vackert ändå, Sigge. Och nu kommer höjdpunkten. Det är en norrman. En fotbollsspelare. Här kan det bli höga poäng. Sigge, han tar sats med sin stora enorma kroppsida. Och det kommer snart en liten höger här. Vad är norrmannen? Det var inte norrmannen, det var en sekund som sprang. Norrmannen har inte kommit in ännu. Nu kommer SS-männen snart med norrmannen. Och där kommer de in med honom. Han protesterar vilt. Och där kommer första höger. Och där kommer andra höger. Det är höger. Och där kommer vänsterkrok. Och där kommer höger till. Och det är så klokt att han har sats. Och Sigge smällde norrmannen. 84 poäng sammanlagt. Och tack ska du ha, Sigge, för den underbara underhandling. Och därmed säger vi slut för idag från Sadistklubben. Underbart. Adjö.